You are all welcome to these talks. Hjärtligt välkomna till den här presentationen. Hans has introduced me, Hans har presenterat mig, so I will not say so much about myself. så att jag kommer inte berätta så mycket mer om mig själv. But one thing about myself I don't want you to forget Men en sak om mig själv, det vill jag att ni inte ska glömma. is that I come from Nigeria. Och det är att jag kommer ifrån Nigeria. It's very important because you see it in my presentation. Det är väldigt viktigt för ni kommer att se det och märka det i min presentation. And the reason is that Och anledningen till det är att I grew up in Nigeria to my adult age, jag växte upp i Nigeria. and I never knew what allergy was. Och fram till vuxen ålder så hade jag ingen aning om vad allergi var. But in the past 7 years, I have been suffering from allergy. Men de senaste 7 åren så har jag lidit av allergi. And that started when I moved into Europe. Och det hände när jag flyttade hit till Europa. My wife is not suffering from allergy, Min fru, hon lider inte av allergi. and all my kids suffer from allergy. Ja. Och alla mina barn lider av allergi. So just know, because we'll talk about it, moving from place to place can be a risk of having allergy. Så var medvetna om att flytta från plats till plats runt om i världen kan vara en stor risk för allergi. So this 4 days, Så att under de här 4 dagarna we'll be looking at foods, environments, and what role they have in the allergy we have today. så kommer vi titta på både mat och miljö och ta reda på vilken roll spelar de och koppling har de till allergi. And so I'll be sharing with you some of the things I've been doing in the last 12 years. Så att jag kommer att dela med er en del av de sakerna som jag har tittat på under de senaste 12 åren. And I think it's very, very good that we are discussing this at this time of the year. Jag tror att det är väldigt bra att vi diskuterar de här sakerna just den här tidpunkten på året. Do you know why? Vet ni varför? This is the time. Nu är det dags. And do you know the news in town? Och vet ni nyheterna här i stan? Do you know the news in town? The news in town is what? The medicines in the pharmacies are well, it's running out. Yeah, why? Varför? Because it's already started and it's some kind of tree, can't remember. Yeah, but the news in town actually is that this year the pollen will be the highest since the past 45 years. Nyheterna i staden är att just det här året så kommer det bli som högst utfall på pollen. So if you suffer from it, you just need to prepare. Så om ni lider av det så är det dags att bara göra er beredda och veta det. But some of the things we will discuss, I think it will be helpful for us to have some information about how we deal with the situation we face. Några av de sakerna vi kommer att diskutera, det kommer att vara ganska användbart för er alla och oss alla att känna till dem inför vad som väntar. I'm not a medical doctor. Jag är inte en läkare. So I do research in this area. Däremot så är jag forskare inom området medicin. My expertise is epidemiology. Expertisen den ligger på epidemiologi. And you understand what that means. Och ni förstår vad det betyder. So we are those who go into the population to see what are the diseases there. Det är vi som går ut bland befolkningen och undersöker vad är det för sjukdomar som finns här ute. And we ask the questions, who is affected? Och vi ställer frågorna, vilka är det som drabbas? Why is this person affected and not the other person? Och varför drabbas den här personen men inte den där personen? And how can we do to prevent it happening to the next person? Och vad kan vi göra för att undvika att nästa person ytterligare drabbas? So our focus is on the population.
Så vårt fokus ligger på befolkningen. That means some questions you may have, I may not have answers to them. If they are medical questions. Det betyder att en del av de frågorna som ni kanske har, jag kanske inte har svar på dem om de är av medicinsk betydelse. You can see that we didn't choose to stand here where Hans was standing. Ni märker att vi står inte på podiet där Hans stod. And the reason is that we want this to be interactive. Anledningen till det är att vi vill ha en interaktion med er där ute. Let's share the experiences. Vi vill dela erfarenheterna. Don't be surprised when I walk around. Bli inte överraskade när jag kommer ut och vandrar bland er. So let's just relax and make it very informal. Så att, låt oss slappna av och så gör vi det bara informellt. So what I'm going to be discussing, we primarily focus on prevention. Det som vi ska diskutera kommer att framförallt rikta in sig på hur vi undviker sjukdomar. And the old saying says that prevention is better than cure. Och att förebygga är bättre än att läka. So that will be the focus. Det är därför det är i fokus. We have 4 days. Vi har 4 dagar. And 5 topics. Och 5 ämnen. And everybody has a program. Och allihop har ni ett program, eller hur? These are, all of them are equally important that I can't tell you, come on Friday evening or come on Saturday. I think come in all of them. Alla dagarna är lika viktiga, så att kom alla dagar, helt enkelt. So don't fail to listen to all of these topics. Don't fail to come to all of this. Missa inte något av dem. So today we'll talk about foods. Så idag kommer vi att tala om mat, kost. And as you can see from tomorrow, we look at other things that may affect the allergy apart from food. Och som ni märker ifrån imorgon så kommer vi titta på andra saker som påverkar och har inverkan på allergi förutom kost. And that will focus on some social factors. Och det kommer vi bland annat att fokusera på sociala faktorer. On Saturday morning during the church service, på lördagmorgonen under gudstjänsten, we will look into what role the genes actually play. Så tar vi en djupare titt på vilken roll gener och ärftlighet faktiskt spelar. How does our genes and the environment interact? Hur ser samverkan mellan våra gener och miljön som vi lever i ut? And Saturday evening super. Och på lördagkväll, jätteviktigt. Really, because it's very, very hot topic everywhere in the world today. Då är det ett mycket aktuellt ämne. The environment. Miljön. And allergy. Och allergi. Then Sunday evening. Sedan på söndag kväll. We want to end this miniseries in a very calm way. Så kommer vi avsluta den här miniserien på ett väldigt lugnt och behagligt Then sätt. we can go home with peace. Så att vi kan gå hem So och känna please, ro och fred. try to come each of the days. Så att snälla, kom varje gång och alla tillfällen. And my presentation will use allergy as an example. Min presentation kommer att använda allergi som ett exempel. The principles I present here cuts across different diseases. Men var medvetna om att principerna som jag presenterar här, de kommer att vara användbara för alla typer av sjukdomar. So it's not only for those who have allergy or those who have family members that have allergy. It covers many diseases. Det är alltså för oss alla, inte bara de som har allergier ibland av oss, utan alla som har någon form av hälsoproblem eller vill förebygga. Okay, so we can start. Okej, så vi börjar. Today we are looking at foods and allergy. Idag tar vi en titt på kost, mat och allergi. Before the break, I want to give you some basic information about what allergy is. Innan pausen så tänkte jag ge er en grundläggande presentation av vad allergi faktiskt är. And to also give you some highlight of some of the interesting phenomena we see on the disease called allergy.
och ge några intressanta vinklar på just fenomenet allergi. Then I will give you questions you think about when we go for the fika. Sen kommer jag ge er några frågor som ni kan tänka på medan vi går och When you come back, fikar. we discuss a little bit, and then I will give you some of the things we have found linking foods to allergy. När vi kommer tillbaka så tar vi en diskussion och sen kommer jag och ge lite olika ytterligare länkar till och kopplingar till ämnet allergi. Then we'll close. Och sen är det dags I att think stänga. we'll follow the Sluta. same format every evening. Vi kommer att följa samma format varje kväll. Okay. This is the first question. What is allergy? Här är den första frågan. Vad är allergi? Does anyone have allergy here? 40%, 40%, 40%. Frågan var hur många är det som har allergi här inne? Och svaret var ungefär 40%. So those who have allergy, what So- do you think is allergy? Ni som har allergi, vad tror ni är allergi? Sensitive, eh? Överkänslighet. Sensitive. Those who don't have allergy, do you agree with that? Ni som har allergi, håller ni allihopa med om det? Ja. I think it's always difficult to understand how somebody feels if you don't have the same thing. Jag tror att det är svårt att förstå hur det verkligen känns om man verkligen inte har just samma sak. For experts För experter and those who have allergy, it's Oh. always difficult to och de som har allergi define this clearly. så är det alltid svårt att definiera det klart. So what people use to describe how they feel about it. Så hur ska vi kunna beskriva hur de känner och hur de mår? But for those who don't have allergy, this is an example. Men för de som inte har allergi, det här är ett exempel. I went to one of the restaurants in the place where I work few weeks back, Jag gick till en restaurang på stället där jag arbetar för ett par veckor sedan. and we have this vegetarian packed food. Och vi hade vegetariskt färdigpackad So you mat. know this wrapped food, Ni and vet. I ate it. Ni vet, sån här som är liksom inlindad mat. Jag åt det. So after some minutes, I After- started having itches. Och efter ett par minuter så kände jag hur det började klia i halsen. I started having running nose, tears. Det började rinna från näsan. Jag kände att tårarna började rinna. That is allergy. Det där är allergi. It's so clear. So my colleague had to run to where I work because we have a mini clinic, and he got antihistamine for me. That usually is enough for me, and I took it. Så min kollega, han sprang iväg och hämtade en tablett, en medicin som jag kunde ta. Och det hjälpte. Then I felt better. Kände jag mig bättre. But some people, the reaction can be very big. Men för en del människor så kan reaktionen bli mycket, mycket större än så här. So where this starts is that we have our immune system. Det här startar i vårt immunsystem. And your immune system defends your body, protects you, covers you, you know. Och immunsystemet, det försvarar er, det skyddar er. It looks out for what is coming into your body that it doesn't like. Det håller reda på vad är det som kommer in i era kroppar som det inte tycker om. So anything that comes in, it interpret it and see is it good or not. Then it pushes it out if it's not good. Så att när det kommer in, allting som kommer in så försöker vår kropp att tolka det och bestämma, är det här bra eller är det inte bra? But in the case of allergy, the immune system overreacts. Men i fallet allergi så överreagerar immunsystemet. And some of those things it reacts against are very harmless. They are not harmful to the body. Och en hel del av ämnena som kroppen reagerar mot är egentligen ingenting som är farligt eller det är harmlöst helt enkelt. And that is what somebody says,
too sensitive. We call it hypersensitive. Och det är, som någon nämnde, överkänslighet som vi pratar om här. And when the immune system senses this, it goes into action and releases what we call immunoglobulin E. It's an antibody the immune system releases immediately. Och när immunsystemet känner av det där så reagerar det och det släpper iväg ett ämne som kallas för immunoglobulin E. And so these antibodies go to different cells of the body and release histamine. Och de här antikropparna de färdas ut till kroppens olika celler och så släpper de ut histamin där ute. When that histamine is released, I began to have the itches in my throat, the tears start running, the nose start running. Och det är precis när det där histaminet släpps lös, det är då som man känner den här reaktionen. Man får tårarna i ögonen, man känner hur det kliar i halsen och så vidare. So for those who don't have allergy, this is what they go through. Those who have allergy go through. Så att för er som inte har allergi, nu vet ni, det är det här som de som har allergi går igenom. This doesn't look nice, isn't it? Det här ser inte trevligt ut, eller hur? But the reactions can occur in different places of the body. Men reaktionerna de kan förekomma på många olika platser i kroppen. Some react through their nose, eyes, lungs, and you can see this little girl is from the nose sneezing. Både näsa, öga, lungor och ni ser den här lilla flickan, hon nyser och fräser. My daughter woke up this morning with red eyes already. Min dotter vaknade upp i morse och hade precis de här röda ögonen. This is on the skin. Det här är på huden. This is already covered the eyes. Det här täcker hela ögonen. The reactions can be mild or even severe. Reaktionerna går allt ifrån milda reaktioner till väldigt allvarliga reaktioner. Some lead to asthma. En del leder till astma. And this will have life-threatening is anaphylaxis. It happens within 30 minutes of mostly when you eat some foods, your body reacts. It happens, and we say it is multi-system reaction. Very multi-system. Och i en del fall så kan det till och med vara livshotande. Och det finns en term för det. And so you need to take care immediately. Så att ni måste ta hand om en sådan reaktion med en gång. Some reactions can actually lead to death if care is not taken. En del sådana reaktioner kan faktiskt leda till döden. These are some of the things that people contact and they have reactions. Det här är en del av de sakerna som när vi kommer i kontakt med dem så kan det leda till reaktion. Does anyone react to any of this? Yeah. Någon som reagerar på något av det här? Yes. Ja. Yes. And there are more. These are just very few. Och det finns fler. Det här är bara några få stycken. I react to carpets. Jag reagerar mot carpets. We are the carpets. Yeah. Mattor. Yeah. So it's dust mites maybe. Yeah. So if the carpet is dirtier, the more I react. Så om mattan är smutsig så ju mer smutsig den är, desto mer reagerar jag. You have the same. Yeah. So this time of year it's not good for me. I have difficult to breathe. Yes. Because it's so much of it. Mm-hmm. Yeah. Så att det är svårt för mig den här tiden på året för det finns så mycket utav det. Kvalster. Dust mites. Dust mite, yes. Dust mite. So people react to different things. And that's what we call cross reactivity. Och vi kallar det för korsreaktioner. Somebody may react to pollen. En del reagerar på pollen. And some proteins in pollen resemble, for instance, some proteins in peanut, for instance. Och när man tittar på det så inser man att en del proteiner som finns i pollen, det finns också i en del mat. So what happens is that your immune system reacts to pollen. Så det som händer är att när immunsystemet reagerar mot pollen. And then when you eat peanuts. Och sedan när du äter jordnötter. Because of the similarities of the proteins there, your body then begins to react to peanuts again. Bara för att det är så lika proteiner i pollen och jordnötter så kommer kroppen att reagera när du äter jordnötterna. Så det är den kopplingen. Okay. Allergy in numbers. Okej, vi tittar på allergi med lite statistik. Globally it says that there are 10 to 40% of people who have at least one allergy in the world.
På global nivå i världen så finns det ungefär 10-40% av hela mänskligheten som har någon form av allergi. And this value here, I actually confirmed it this evening when I said people should raise it. I noticed that about 40% of the people in this room. Och det stämmer väldigt väl överens med den här undersökningen vi gjorde här inne. Allergies are said to be the most common chronic disease in Europe. Allergi är faktiskt den mest vanliga kroniska åkomman i Europa. Do you know the population of Europe? Vet ni hur många människor som bor i Europa? It's more than that. Är det 600 miljoner? Nej, det är mer än så. About 740 million. 740 miljoner. But you see the number of people that have allergy in that. 150 million people have Det är alltså allergy. mer än 150 miljoner människor i Europa som har allergi. And across Europe, it says that in a year, they spend between 55 to 150 billion euros each year Och to take care of allergy. kostnaden är naturligtvis enorm. Man tror att det kostar mellan 55 och 151 miljarder euro varje år. Let's come to Sweden. Så nu går vi över till Sverige. How many people have allergy in Sweden? Hur många har allergi i Sverige? It's about 40% I swear that have allergic reaction, Det är ungefär 40% i Sverige som har especially allergiska in the reaktioner. Swedish adult population. Speciellt bland de vuxna. This is a study amongst children in Stockholm. Det här är en studie gjord på barn i Stockholm. So these children were followed from when their mothers were pregnant, I den här studien så har vi följt barnen från det att mamman är gravid. and the focus is to understand what are the things that make children to develop allergy even before they are born. Och fokus har legat på att förstå varför barn, vad är det som får barn att utveckla allergi. But just to highlight here is that they said between the age of 1 to 4 years, about 81% of the children had not reported that any reaction to allergy or have not been diagnosed with allergy. So they are free from allergy, 81% of the children. Men det är spännande att konstatera att när vi tittar på barn i åldern 1-4 år, alltså väldigt tidigt i livet, så finns det väldigt få ändå allergier rapporterade. 81% har inte allergier rapporterade. 12% of those children have parents who report that they react to something, but the doctors have not diagnosed that. 12% av föräldrar till de här barnen har rapporterat att de reagerar på någonting, men det har inte registrerats. 7% have been confirmed by a physician that they have allergy. 7% så har det bekräftats att de här barnen har allergi. But what I want to tell you here is that these children grew up to the age of 16 years. Men när vi kommer upp till 16 års ålder, Of this ones here, 81% that had no allergy between the age of 1 and 4. av de 81 då som inte hade någon allergi i åldern 1-4, By the age of 16, När vi kom- 12% of them report that they react to something. när vi kommer till 16 års ålder så är det 12% av dem som har fått utvecklat någon form av allergi. 5% of them have been confirmed by a physician. 5% av dem har fått det bekräftat av en läkare. And of those who were confirmed to have allergy at the age of 1 to 4, by the age of 16, 74% of them still have allergy. Och de cirka 7% som hade det tidigt i livet, när man tittar på 16-årsåldern så är vi uppe i en siffra 74,3% som rapporterar allergi. One of the questions we have, people ask, is that can my child outgrow the allergy? Så en av de frågorna som vi ställer oss det är om kan mitt barn växa ifrån sin allergi? Because when allergy comes, it's very problematic for parents. För när ett barn utvecklar allergi så blir det väldigt problematiskt för föräldrarna. But this study shows that, you see, that some children can outgrow, very few of them can outgrow, but for those who don't actually have it in the early years, some of them can actually begin to have it.
Men den här studien visar att av de som hade det tidigt i livet så är det väldigt få som ändå växer ifrån det. Medan av de som inte hade det tidigt i livet så är det ändå många som kan utveckla det senare. So it's not an easy answer whether the child can some outgrow, but not all of them. Så att det är inte en lätt fråga och det är inte lätt att säga om man kan växa ifrån det. Ja. This study here shows that 32% of Swedish children have allergy. Den här studien visar att 32% har åtminstone en rapporterad form av allergi. And this one is amongst adults. Up to 30% of adults have allergy. But this is very moderate. Och det första var ungdomar. Tittar vi på vuxna så var siffran 30%. It's around this 10 to 40%. Då kommer vi upp i den siffran vi tittat på tidigare, 20-40%. This is how much it costs a family in Sweden to take care of a child that has allergy. Här tittar vi på hur mycket det kommer att kosta och hur mycket det kostar för en familj att ta hand om ett barn som har utvecklat allergi. So in families with children with allergy, så i familjer med barn som har allergi, they spend about 40,000 kronor more in a year than families that have no children with allergy. Så behöver man lägga ungefär 40 000 svenska kronor mer på ett år än vad man lägger om man inte har ett barn med allergi. For adolescent is about 48,000. Kommer vi upp till ungdomar, den här 16-årsgränsen, så är det hela 48 000 som man betalar mer. And for adults is about 17,000. Och för vuxna ungefär 17 000, 17 000. Okay, that is the burden we have. And the question I have now is, do you think this is a problem? Så då ställer vi oss frågan, tror vi att det här är ett problem? Tycker vi att det här är ett problem? It is. If you look at it from the number of people affected, om vi ser på antalet människor som drabbas av det, and the money involved, och hur mycket det kostar, and some other costs that are not accounted in that money. Och som andra kostnader som inte räknades upp i det här, bland de här kostnaderna. For instance, a parent can stay at home to take care of the child without going to work. Till exempel, det här inräknar inte kostnaden för att en förälder stannar So hemma. if you put all those costs into account, it's quite... Så att sätter vi ihop alla de här kostnaderna så är det riktigt betydelsefullt. Huge. Det är enormt. And so this is a problem. Så det är klart att det här är ett problem. And during the time of the year, it's even much a problem. Och under den här tiden på året så är det ännu större problem än så. I want to tell you some of the phenomena we notice in allergy, which are quite interesting. Jag ska berätta om några väldigt intressanta fenomen kopplade till allergi här. We call it atopic march. Vi kallar för den atopiska marschen. Or allergic march. Eller allergimarschen. What it means is that when you progress in your lifetime, det betyder är att i takt med att du blir äldre och äldre, usually allergies come in a kind of systematic way. Så utvecklas allergier på ett systematiskt sätt. So it starts with atopic dermatitis, or what we call atopic eczema. You can see the one I showed on the skin. Så det kanske börjar med vad vi kallar för ett atopiskt eksem. And food allergy. Och kanske med matallergier. Particularly milk allergy. Särskilt mjölk. Those are the ones that come very early in life. Det är de här som kommer väldigt tidigt i livet. And see, around 1, 2, 3 years, they begin to go down. Och när vi kommer till åldrarna 2, 3 och så vidare så ser ni att kurvan vänder neråt. But when they are going down, other ones are coming. You see the asthma begins to go up, begins to increase. Men samtidigt i takt med att de här kurvorna vänder ner så ser ni att astma den börjar att stiga brant. And allergic rhinitis also begins to increase. Och allergisk rinit som är alltså
hals och så vidare, den börjar att stiga ganska kraftigt. So scientists call it atopic march. Så vetenskapsmännen kallas för den atopiska There is marschen. something to encounter throughout the life. Så att det finns någonting att möta på och stöta på under hela livet. The next thing I want to tell you is about heritage. Nästa sak som jag vill presentera för er och berätta för er, det handlar om arvet. And this refers to the genetic basis of allergy. Och det här är kopplat till den ärftliga kopplingen till allergi. My children are at higher risk of having allergy because I have allergy. Mina barn har faktiskt en större risk för att utveckla allergi just för att jag har allergi. So there is a kind of risk in the family to have allergy because the parents have allergy. Så det finns en risk att resten av familjen får det bara för att föräldrarna har allergi. And not only that, we know that it can also be between siblings. Och inte bara det, utan det kan även finnas en sån koppling mellan syskon. So once there is allergy history in the family, there is likelihood for children who are born into that family to have allergy than children who come from a family without allergy. Så har det väl börjat att utvecklas en allergi i familjen så är risken större att kommande barn och så vidare, syskon, kan utveckla allergi. Mycket större än en familj där föräldrarna inte har det. So you can see it here that as time goes on, families with both parents having allergy, the children begin to get big who have allergy in those families. Så som vi ser av kurvorna här så ser ni att när båda föräldrarna har allergi så är risken mycket större för att barnen också utvecklar allergi. And that is bigger for families where you have one parent who has allergy. Så det är mycket större än i familjer där bara en förälder har allergi. And that is bigger for families where no parent has allergy. Och siffrorna är betydligt lägre när det handlar om familjer där föräldrarna inte har allergi. So allergy has also genetic connection. Så att ni ser, allergi har alltså en genetisk koppling. You can inherit it from your parents as well. Det går att så att säga ärva den benägenheten från dina föräldrar. Okay. Migration. That was the first thing I said when I started. Migration. En fråga nu då. Moving from place to place. Om vi flyttar från plats till plats. And this is not a problem only for allergy. It's a problem across most diseases. Och det här är inte bara det jag säger nu, en koppling till och ett problem kopplat till allergi, utan det är kopplat till de flesta sjukdomar. And what we know is that when somebody moves from a place to another place. Och det vi vet det är att när en person flyttar från en plats i världen till en annan. And as long as they continue to stay in that place they have moved to. Och så länge de faktiskt stannar på det stället dit de har flyttat. Their risk of allergy or some other disease begin to come to the level of the place they moved to. Så börjar risken för att utveckla en allergi, den börjar att bli likvärdig med det man ser på som gäller för platsen som man har flyttat till. And that is what happened to me. Och det är det här som har hänt med mig. I had no allergy in my family. Hade inte tidigare någon allergi i familjen. And actually I have tried that. When I have visited my home country. Och jag har märkt att när jag åker tillbaka för att besöka nu mitt hemland. I usually take my antihistamines with me. Då tar jag alltid med mig mina antihistaminer. But you know, I don't use them. Men ni förstår, jag använder dem inte där. I don't use them. I Nigeria. But I come back. Men så fort jag kommer tillbaka. And once I step into my home. Och när jag kliver in innanför tröskeln i mitt hem. The first reaction is. Och första reaktionen, det är att nysa. So migration is very important. Så att min fråga är mycket relevant och viktig. And this study here is from Canada. Och det här är en kanadensisk studie. And they show that och de visar att immigrants who move to Canada att immigranter som flyttar till Kanada and have stayed up to 10 years och som har stannat upp till 10 år compared to immigrants who moved less than 10 years.
jämfört med immigranter som har stannat mindre än 10 år. The risk of having allergy was greater in those who have lived longer than those who moved recently. Så var risken mycket, mycket större bland de som hade varit på platsen i 10 år jämfört med de som hade varit kortare tid. And this study is showing that the first generation of immigrants, Och den här studien den säger att den första generationens immigranter, the risk of allergy is lower when you compare to the natives of that place. så är risken för allergier mycket, mycket lägre när du jämför med de som är urinvånarna så att säga i det landet. But the second generation of the first generation Men när vi kommer till den andra generationen, have higher risk compared to the first generation. då har de en större risk jämfört med den första generationen. And the longer you stay, your risk gets the same level as those who have been living there. Och ju längre du lever och stannar i det landet så börjar du närma dig mer och mer de som bott där sedan början i det landet. And here you can see some of the things they have proposed that may be explaining this: pollution, climate change, lifestyle changes, dietary changes, maybe epigenetic changes. This topic will treat it Sabbath morning, the role of our genes, and how do our genes interact with our environment. Och här är några av de möjliga förklaringarna som uttrycks i den här studien. Vi har saker som pollution, föroreningar, klimatförändringar, livsstilsförändringar, förändringar i kost och epigenetiska förändringar. Det vill säga epigenetiska kopplat till hur våra gener förändras när vi bor i ett visst område som är väldigt annorlunda jämfört med där jag kommer ifrån. Det är över tid, ja. För det finns signaler i generna som slår om och anpassar sig så att säga till den nya miljön. Sorry for that. Yeah, this boys have more allergy than girls before the age of 12. Så att pojkar har betydligt mer allergi när vi jämför med flickor upp till 12 års ålder. So you can see it. This is US data. Så här ser vi lite data från USA. This is from Scotland. Här har vi data från Skottland. This is from Finland. Här har vi från Finland. And what all of them are showing is that boys or men have more allergy. You see the men here? Alla visar att pojkar har mer allergi, som ni ser. Than girls before puberty. Jämfört med flickor innan puberteten. But after puberty, the girls overtake the boys. Men efter puberteten då kör flickorna i kapp och förbi pojkarna. So allergy becomes less in the men and become higher in the women. Och plötsligt har vi motsatta förhållandet. Mindre hos pojkar och mer hos flickor. And this continue until around when the women become menopause. Och det här fortsätter faktiskt ända fram till menopausen i klimakteriet. And this is a puzzling question, and that is one of the things we are also doing in our research group to understand why this changes. Because some have proposed that it is the expression of the hormones. Det här är någonting som vi i våran studie försöker förstå precis varför det är på det här sättet. Och vi ser att det är en koppling till hur hormonerna agerar i kroppen. I can see that you are enjoying the seminar, isn't it? Okay. But now we need to go for fika. Jag kan se att ni tycker att den här presentationen är bra och intressant, men faktiskt nu är det dags för fika. I will come back. But as you go for fika, this is the question I have for you. The first one is allergy a chronic or non-chronic disease? And the second one is, what is your number one environmental and lifestyle factor that you think may influence allergy? When you come back, you don't answer now. When you come back, we are going to give some time to discuss it. Så att, you have a question? Sorry, just a second. Vi har alltså 2 frågor som vi ska ta med oss när vi går och fikar nu då. Och det är de som står på tavlan här. Den första frågan handlar om, är allergi en kronisk eller en icke-kronisk sjukdom? Och den andra frågan, det är, vad är din nummer 1 miljömässiga och livsstilsmässiga faktor som har en påverkan och inverkan på allergi? Det är de 2 frågorna vi ska fundera på
Vi ska inte svara nu, utan vi tar det när vi kommer tillbaka efter fika. Yes, please. Okay, did you think about this? Så, vi börjar igen. Question. Har ni funderat på det här? Vi börjar med första frågan. Anybody has an answer for the first one? Någon som har ett svar på den första frågan? Jag hörde min historia om hur jag hade varit allergisk från 10 års ålder och växte ifrån allergin när jag var 26. So what do you think? Så vad tror ni? Both ways. Both ways, båda vägarna. You know how chronic disease is defined? Vet ni hur kronisk sjukdom definieras? It never goes away. It never stops. Nope. Fel? Så var det inte. It's defined as disease that lasts up to or more than 3 months. Det definieras som en sjukdom som varar mer än 3 månader. Okay, the second one. Andra frågan. Andra frågan. För mig så är det alltså föroreningar och rökning och sådant som är nummer 1. Next one. Yes. Thank you. Och för en annan här så handlar det om huruvida vi ammar våra barn eller om vi introducerar annan typ av mat tidigt i livet. So if we come to the observation you made, why has allergy increased? Because you think that many years back it was not the way it is today. And you can see this. Så om vi kommer till den frågan, varför har det förändrats över tiden? Varför var det inte lika vanligt med allergi förr i tiden? Så ska vi ta en titt på detta. Okay. So it shows here that this is data from the United Kingdom. Så här ser vi data från England. And they have traced it from around the mid of the 20th century, and they saw that it was actually going up and up and up and up and up and up. Och vi ser hur det från mitten på 1900-talet, 1955, har börjat att mätas och hur vi ser hur det stiger och stiger och stiger hela tiden. And this was the same thing happening in many other places in the world, especially in the Western countries. Och vi ser samma utveckling i speciellt västerlandet. And people started Många asking, länder. why is this going up? Och vi ställer oss frågan, varför går det hela tiden upp? One of the things is what I will discuss now, foods. En av sakerna är vad vi kommer att diskutera nu, det är mat, kost. Because they also notice that the dietary habit starts changing. So consumption of some of those foods we think are good starts going down. You can see them going down. För vi kan också se hur vi har förändrat våra matvanor och att intaget av den kosten som vi betraktar som bra för oss, vi kan se hur den har gått ner i samma utsträckning. And so we have what is called the dietary hypothesis. People have thought that it may be due to changes in diet. Så att vi har alltså vad vi kallar för en kostallergihypotes, att det ska finnas en koppling till kosten som vi äter. So this is one of the suggestions people have made. Så det här är en av förslagen som människor och forskare har gjort. There are other suggestions. Det finns andra förslag. Like what we call hygiene hypothesis. Till exempel det vi kallar för hygienhypotesen. We'll talk about that Saturday evening. Det kommer vi tala om på lördag kväll. That one suggests that our environment is increasingly becoming cleaner and cleaner and cleaner. So we are running away from those microbes, infections we used to get that are actually good for our immune system. Den hypotesen går alltså ut på att vi får en renare och renare och renare miljö och levnadsförhållanden, och att vi gör oss av med de bakterierna och mikroberna som faktiskt behövs för att vi ska kunna stå emot sjukdomar och allergier. And that is why I told you that Saturday is going to be super. Saturday evening is going to be super because you will see some of these things that are happening around the world that actually try to confirm that what they are saying may be true.
Och det är därför som ni verkligen ska komma på lördag kväll, för att då kommer ni att se att... But let's talk about the role of food, diet. Men låt oss nu prata om kost. This is where I started my research in allergy in Finland. Det här är när jag startade min forskning i Finland. So what we did was to take women who are pregnant. Vi valde ut kvinnor som är gravida. Because we know that the risk of allergy starts even before the child is born. För vi vet att risken för allergi det startar redan innan barnet har fötts. So we follow these women and started collecting information about what they are eating. Så att vi följer de här kvinnorna och vi samlar in information om vad de faktiskt äter. The nutrients they take. De nya trends. Nutrients. De näringsämnen som de får i sig. And we also follow them when they are breastfeeding. Sen följer vi dem också medan de ammar sina barn. And follow the children at different ages up to the age of 5 years. Sen följer vi barnen ända upp till 5 års ålder. To observe and take note of what they are eating. Vi observerar och vi nedtecknar vad är det de äter. And our goal is to understand whether what mothers eat during pregnancy, during breastfeeding, during when the children when they are young, if it affects them developing allergy later in life. Och målet är att gå igenom alla dessa stadier i livet, ända från mammans graviditet upp till 5 år och se hur det påverkar. Vad får vi för påverkan från den tidiga åldern genom livet. These children are about 20 years now. De här barnen som vi studerade, idag är de 20 år ungefär. But at the age of 5 years, we now went to collect information to see how many of these developed allergy, what kind of allergy they developed. Men vid 5 års ålder så tog vi en titt på hur många av dem utvecklade en allergi. So this is one of the things we were interested because people think that vitamin D may have effect on our immune system. Och en av de sakerna som vi tog en titt på, det var just vitamin D. För vi tror att just vitamin D har en väldigt stor effekt på immunsystemet. And actually we found in this study that mothers who had high intake of vitamin D during pregnancy gave birth to less children who went on to develop allergy. Och vi såg att mödrar som hade högt intag av D-vitamin under sin graviditet, det ledde till att deras barn utvecklade färre allergiåkommor. Did you get that? Förstod du det? The next one, antioxidants. Nästa är antioxidanter. We also know that the antioxidants, the vitamin C, vitamin E and different vitamins. Vi vet också att antioxidanter, det vill säga vitamin C, C-vitamin och E-vitamin och så vidare. We also know that they play a role in our immune system as well. Vi vet att de spelar en roll för vårt immunförsvar. And we found that some of those antioxidants, if they are taken more during pregnancy by the pregnant women, they go on to give birth to children who go on to develop less allergy compared to women who didn't take enough antioxidant during pregnancy. Och samma utveckling där. Vi såg alltså att mödrar som under graviditeten åt mycket E-vitamin och C-vitamin, de födde barn som senare i livet hade mindre benägenhet att utveckla allergier. Omega-3 fatty acids. This is an important one as well. Vi tittar på fettsyror, omega-3. We also found that mothers who took this more went on to develop children who have allergy less than mothers who took this less. Samma sak där. Vi såg en tydlig trend att de som under graviditeten, mödrar som under graviditeten åt mycket av omega-3-fettsyror, de följde samma mönster som tidigare. We also look at the topic you were mentioning, breastfeeding and timing of infant feeding. Tog en titt på i studien samma som nämndes ute i publiken, alltså amning och vilken tidpunkt som barnet, hur länge man höll på och bröstföda sina barn. Actually, when we published this study, it was somewhat controversial. Faktum är att när vi publicerade den här studien så var den lite kontroversiell. Because we know that the International
health agencies recommend that the child should be breastfed exclusively for the first 4 to 6 months without giving any other food. För vi vet att i världen så bland de hälsoorganisationer som finns så är rådet att man ska alltså man ska amma under de första 4 till 6 månaderna. And they thought that this could also help to prevent the child developing allergy. Och man trodde att det här kunde också hjälpa till att undgå att barnet utvecklade allergi i livet. Breastfeeding, exclusive breastfeeding up to this period is very important. Så amning upp till den här åldern är väldigt, väldigt viktigt. But from this study we found that it does not help to prevent allergy. Men den här studien visar faktiskt att det inte hjälper till att undgå allergi senare. And that was a different story from the recommendations. Och det är naturligtvis en annan historia jämfört med rekommendationerna. So that is why it was people say what? Så därför så började folk undra och säga va? But what happened is that once we published this study, some other studies from Netherlands, from Germany, from US, different places started confirming the same thing, that actually if you don't give the child food until 4 to 6 months, it does not help to prevent allergy. Men det som hände var alltså att när vi väl publicerade den här studien så började det komma andra studier från runt om i Europa och världen som faktiskt bekräftade samma sak som vi hade sagt. Märkligt nog. So, what we report here was that it appears that if the child is given breast milk and foods are given even from early age, it's more protective than denying the food altogether. Så att det vi upptäckte det är alltså att om vi börjar med annan typ av mat än bara amning och bara bröstmjölk tidigare i livet än de 4-6 månader som rekommenderas, så har vi ett större skydd vad det verkar emot just allergier. So this is very, very hot topic and research is still ongoing to understand how does this actually work in the immune system. Så det här är ett väldigt, väldigt aktuellt ämne och vi håller på att försöka förstå hur funkar det här? Because it is thought that the child's immune system is not matured enough to consume the solid foods. För antagandet är ju att barnets immunsystem är inte redo för att ta något annat än en bröstmjölk. But some people are now asking, is it that we didn't understand how the immune system functioned initially, or? Men nu så ställer vi oss istället frågan, har vi inte förstått hela bilden riktigt? Är det någonting vi behöver undersöka vidare då? So research is still ongoing on this, but this is what we have seen. Så här pågår forskning för fullt, men så här långt är det vad vi har sett och vad vi redovisar. So we also found that children who, when they have given solid foods and have many mix of solid foods together, have better protection. Vi upptäckte också att barn som har fått fast föda i tidig ålder och som har fått olika typer av fast föda i tidig ålder. So children who were given single foods were at bigger risk of having allergy compared to those who are given several mixture of foods. För det vi såg var alltså att de som bara fick en typ av föda, fast föda, hade större benägenhet att utveckla allergi jämfört med de som fick en varierad kost. This is so far what we have found, and what I have presented here about the foods. I've selected some of our findings that have been also confirmed by several other people. Research is still ongoing on this. Så att det här är vad vi har upptäckt så här långt, och vi kan konstatera att det har ju faktiskt bekräftats också av många andra studier. Men det här är forskning pågår som gäller för stunden. This is my last slide. Här kommer sista bilden. So this evening we have seen that allergy is important in the population. It's a big burden. Den här kvällen så har vi sett att allergi är en viktig och betydande faktor runt omkring oss. And is suggested to continue to increase in the population.
Och vad vi förstår och vad som föreslås här, det är att vi kommer att se en fortsatt ökning i befolkningen. We know that our genes play a role, but our lifestyle, as you have seen, play also an important role. Vi vet att det är kopplat till ärftlighet och det är kopplat till livsstil. And diet, the food we eat, is one of those. Och kost är också en av de här faktorerna. So we have finished. Do you have, I can take a few questions.